Sensorn Accurate har en rad olika funktioner på sitt kretskort. En av dem är att du kan koppla in olika Dallas OneWire temperaturgivare. Och jag tänkte berätta mer om hur du kan utnyttja den funktionen. Om du vill mäta temperatur med Accurate så kan Dallas OneWire vara ett bra alternativ. Där man kan haka på externa sensorer som har ett ganska lågt pris. Det här kortet klarar flera Dallas OneWire-sensorer och man kopplar in dem med ground, data och spänningsmatningen. Allting direkt i plinten. Och den här har ett motstånd redan på kortet så du behöver inte tänka på det, vilket kan vara ett problem ibland med Dallas OneWire. Lägger du till fler sensorer så kommer den automatiskt att hantera det och den kommer bara ge sensorerna ett namn efter varje ny sensor som du har adderat på Dallas OneWire-bussen. Och fördelen med Dallas OneWire är ju att du kan dra väldigt långa kablar utan att göra avkall på signalen. För mer information om Dallas OneWire eller om IoT så besök vår hemsida www.induo.com. Du kan också chatta med vår kundtjänst på 08 659 43 00. Tack och hej!